Ja, BRTC testar utflyktsplatser i Skaraborg. Vi befinner oss nu på Spiken. En bit ifrån Läcke slott, ute på en udde här. Här har vi en restaurang. Man kan äta buffé idag, 95 kronor. Vi har dock inte provat denna. Det här har vi dock köpt våra mat idag. På Fiskrökeriet. På Spikens brygga. Resan hit, ja, vad säger vi? 10 mil, lite drygt. Ja, vackert, vackert väder. Ja, det är väl faktiskt en... den får väl i alla fall 3,5 bautsen utav 5. Det finns ju 35 kubik utav 49. Ja, 35 kubik utav 49 får jag. Jag har dock inte hittat någon ordentlig glassbar här än. Får se om vi hittar någon. Det är ju standard. Nej, nej. Så. Vi har inte provat kaffe på detta stället. Nej, vi har inte provat kaffet. Men det vet vi, jo, så var ju faktiskt Tösra snuggiga med kaffe. Det var gott. Ja. Och om vi tittar på Tösra här så borde kaffet vara jävligt gott. Ja. Vi var snyggare, jo. Ja, vi ska prova kaffet här nu om en liten stund. Så se om vi hittar någon glassbar också.